Ja men hej och varmt välkomna till O-ringen TV. Jättekul att ha er tillbaka här igen. Vi sitter här och ska köra lite O-ringen-skolan. Det här blir ju andra avsnittet vi kör där vi lär er grunderna i orientering. Speciellt för er som är nybörjare, men även också tror jag det kan vara nyttigt för er som är lite mer erfarna. Idag så ska vi snacka om något väldigt grundläggande och det är karttecken. Det viktigaste vi har på kartan, det som bygger upp vår karta. Och jag tänkte visa er helt enkelt bara på en karta vad vi har för karttecken och ja, vad de är för någonting. Det är ju väldigt viktigt att bygga upp ett bibliotek av karttecken hos sig själv så att man vet hur de ser ut. Idag så tittar vi ju bara på själva kartan, men nästa steg det är ju att ge sig ut i skogen och titta på en sten, titta på en punkthöjd, se hur de ser ut. Det är bara erfarenhet som krävs att samla in till sitt bibliotek. Då kommer man lära sig hur karttecken ser ut. Men om vi tar en kik på den här kartan nu då. Jag tänkte börja snacka lite om kartans färger och vi kan ju börja snacka om gul där då. Och allt gult på kartan det är öppen mark, så vi har lite öppen mark här ser ni. Det som är mörkgulast det är det mest öppna. I det här fallet så är det ju en åker, så ibland så kan ju den vara plöjd, men i många fall så kan det ju vara en klippt gräsåker då, så att det är väldigt lätt att springa på den. Och till exempel som vi har de här ser ni, det är ju antagligen bara gräsytor. Så det mörkaste gula det är det mest lättlöpta och sen så har vi det som är lite mer ljusgult som ni har till exempel nere här. Och det är mer ängsmark där vi kan ha lite högre gräs, det är lite sämre löparighet men fortfarande bra att ta sig fram. Kan vara lite värre på sensommaren när gräset har växt upp lite, men för det mesta bra löpbarhet så. Sen har vi det här karttecknet som är ljusgult eller gult med vita prickar och det är egentligen öppen mark med grov botten och i många fall så är det hyggen och de är bra att ta sig över men kanske inte det allra bästa. Det är ju grov botten där, så lite sämre löpbarhet är det på dem. Om vi kliver vidare till nästa färg så har vi ju grönt också på kartan och på den gröna färgen så har vi istället då motsatt, att ju mörkare desto svårare att ta sig igenom. Så vi hade det gula som var desto lättare att ta sig igenom ju mörkare, så är det här desto svårare att ta sig igenom. Så det mörkgrönaste det är den svåraste täta skogen att ta sig igenom och det här ljusgröna är lite enklare tät skog att ta sig igenom. Jag skulle säga det också att allt det vita är ju faktiskt vanlig vit skog då. Så det gröna är tät skog. Vi har också grönsträckat och det är tät undervegetation som är löphindrade. Det kan till exempel vara ormbunkar som växer ganska högt som försämrar löpbarheten. Det kan också vara när man har gallrat så att det ligger lite pinnar på marken och så som försämrar löpbarheten. Och det jag kan lägga till också är att vi har den här gulgröna färgen som är tomtmark och där får man då inte passera då såklart. Och sen så har vi blått och blått är ju som man kanske kan förstå blött. Så vi har myrmarker, de som har sammanhängande linjer är blötare än de som har såna här uppbrutna linjer här. Vi har även bäckar som går så här. Och då har vi också uppbrutna linjer på bäckarna, då är de lite mindre än de här som är heldragna. Och det finns även ett tecken som är lite tjockare bäck och då är det ju ett ännu större dike då, eller bäck som kan vara lite svårare att ta sig över. Normalt så är de här enkla att ta sig över då, medan det tjocka kan vara lite svårare att ta sig över. Och vi har även blåprickat då, som ni kan se här. Och det är egentligen en blandning mellan en mosse eller ett kärr och en bäck. Den har ju formen av en bäck men det är inte ett dike i sig utan det är mer en sankmark då som går som ett streck i skogen. Vi kliver vidare till den svarta färgen och då kan man ju säga att den svarta färgen är allting som är hårt. Vi har hus, vi har stenar, vi har branter och vi har stigar och vägar har vi. Ännu större vägar ritas med den här bruna färgen då, men de mindre stigarna och vägarna ritas med svart färg. Och
ska vi kolla lite på skillnaden mellan, vi har små branter, passerbara branter och så har vi opasserbara branter. Och då har man på opasserbara branter har man ett tjockt bassträck här. Och medan på de passerbara branterna så är det ett tunt bassträck. Och sen så har man ju ofta de här taggarna som går ut från branten. Det har ingenting med att göra om branten är opasserbar eller passerbar, utan de finns där när man vill förtydliga vilket håll branten lutar åt. Men det kan vara så att en passerbar brant har taggar, men ibland så har den inte. Så det man ska kolla på är det här bassträcket som går längs basen då. Sen har vi stenar, det är de här runda prickarna och de kommer i 2 olika storlekar. Vi har de som är lite större, det är en stor sten, och sen så har vi de som är lite mindre och det varierar lite storlekarna. Det vanligaste är att, jag tror att det står i kartnormen att en liten sten bör vara över 1 meter och en stor sten bör vara över 2 meter. Och det här är ju också någonting man måste bygga upp ett slags bibliotek. Man måste se små stenar hur de ser ut. Det här skiljer sig också väldigt mycket var man är i Sverige. Till exempel på Gotland redovisar man väldigt små stenar medan i mer stenig terräng som i till exempel Hälsingland så kan ganska stora stenar inte ens vara med på kartan. Så det skiljer sig också lite var man är. Sen har vi det här T och det är ett torn, precis som det låter. Ofta älgtorn. Xen brukar vara människobyggda föremål eller föremål som det kan vara kojor till exempel, eller något som människan har byggt helt enkelt. Och vi har också de här svarta fyrkanterna och det är ruiner. Det kan till exempel vara gamla husgrunder ofta som finns kvar ute i skogen och som då är redovisade på kartan. Jag får ju inte glömma bort det viktigaste tecknet och det är ju det bruna vi har på kartan, höjdkurvorna. Det är något av det mest användbara och de är ju redovisade med såna här streck då, som går längs kartan och det visar höjdformationerna. Vi kommer ju ha ett helt separat avsnitt där vi snackar om kurvbild och hur man läser kurvbild. Så vi kommer att snacka mer om det då, men det är väldigt viktigt att känna till höjdkurvor och ska jag också säga de här små bruna prickarna. Vi har de svarta prickarna som är stenar, men sen har vi också de bruna prickarna som är punkthöjder. Och det är alltså en höjd som är distinkt ute i skogen men fortfarande bör redovisas och då har man valt att rita in det som en punkthöjd då. När vi ändå pratar om höjdkurvor så ska jag snacka om att vi faktiskt har 2 olika typer av kurvor. Vi har de vanliga höjdkurvorna som ni ser här som går med heldragna streck. Men sen har vi även de här som är streckade och det är precis som med bäckarna och med stigarna där de blir glesare streck, då är de mindre. Så det här är ju alltså ändå en hjälpkurvehöjd. Och det betyder att vi inte har de här 2,5 meterna eller 5 meterna eller vad det är för ekvidistans. Den uppfyller inte helt det kravet, men det är fortfarande en distinkt punkt ute i skogen då, så att då har man valt att rita in det med en sån här hjälpkurvehöjd då, ändå för att redovisa terrängen. Ja, men om vi ska sammanfatta det lite här då. Vi har det gula, det är det öppna. Vi har det gröna, det är det som är tät skog. Eller löphindrande skog brukar man kalla det. Sen har vi det blåa, det är allt som är blött. Och sen så har vi det svarta, det är alla hårda föremål. Och glöm inte då höjdkurvorna, det bruna, som jag gjorde. Nej, det gjorde jag inte. Sen så är det ju som sagt då, nöt in det här och ge dig ut och kolla på punkter och verkligen titta på hur de ser ut på olika kartor. Allt sånt här varierar mellan kartritare och områden vart du är någonstans. Så det gäller att bygga upp ett bibliotek och ju mer du får in i det biblioteket desto mer kommer du kunna avgöra vilka detaljer du ser från kartan ut i naturen. Du kommer kunna översätta kartan på ett bra sätt. Men det var allt jag hade för idag. Jag vill tacka er för att ni har varit med oss. Det är jättekul att ha er med här varje vecka. Jag har säkert glömt en massa tecken här, så det är bara att slänga ut alla era tecken i kommentarerna här nedanför. Så fyller vi på där så vi inte missar någonting. Annars vill jag bara tacka er, så ses vi nästa vecka. Ni får ha det så bra. Hej då!